här så har vi Ami och Liam som går och fikar. Ami köper 2 bullar och 2 glas juice. Hon betalar 74 kronor. Kunden före henne köper 1 glas juice och 2 bullar och betalar 53. Liam vill gärna veta vad en bulle kostar. Så vad kostar då en bulle? Och här tänkte jag lösa det här med att ställa upp en liten ekvation för både den här kunden före och för Ami här. Och då säger jag så här att jag antar att en bulle kostar, vi kan säga att den kostar x kronor per styck. Och så antar vi att 1 glas juice kostar y kronor per styck. Och då har vi då 2 stycken bullar och 2 glas juice. Så jag har 2 stycken bullar, 2x plus 2 stycken juice, 2y är lika med 74. Och så sen tittar vi på kunden före som köpte 1 glas juice och 2 bullar. Så 2 bullar, det är ju då 2x plus 1 glas juice. Så det är bara 1y här. Och då är det lika med 53. Och då kan jag ju titta här på de här båda ekvationerna som beskriver vad man har handlat. Så ser man det att de är ju nästan lika varandra. Här är det 2 stycken bullar, 2 stycken bullar. Här är det 2 glas juice och 1 glas juice här. Och det kostar 74,53. Så om jag tar skillnaden mellan 74,53 så får jag ju veta vad som är skillnaden mellan den första raden här och den andra raden här. Och det är ju 1 glas juice. Så det betyder ju här då att den här juicen, 1y, kostar då 74 minus 53. Vad blir det här? 21. Så 1 glas juice kostar 21 kronor. Och då kan jag ju sätta in 21 istället för y här och lösa ut vad x är, som är vad en bulle kostar. Så då får jag 2 stycken x plus ett y som är 21 kronor. Och det här blev då 53 kronor. Sen tar jag minus 21 på båda sidor. Så får jag 2 stycken bullar. Är lika med 53 minus 21. 50, 40, 30. Det här blir 32. Och sen så delar jag med 2 på båda sidor här. Så får jag att x är lika med, vad blir det? 16. Så svar, en bulle kostar 16 kronor. Så.